Idag ska jag bygga mitt stökiga rum till ett drömrum. Så jag har alltid haft en idé om att bygga mitt rum till ett coolt fett rum med PS5, TV, storsäng, setup, dator, allt sånt där. Men allt sånt här kostar ju väldigt mycket pengar och det går liksom inte att göra direkt. Tills idag. Men så nu när jag börjar jobba med att skapa content och göra filmer och så tänker jag till dags. Idag ska jag bygga mitt drömrum med alla de här sakerna som jag alltid velat ha. Jag är otroligt taggad så vi åker och köper massa grejer nu. Det här kommer ju ont i plånboken. Så vad behöver man då för det perfekta drömrummet? Det första jag skulle säga att jag behöver, det är nya möbler. De jag har nu, de håller riktigt inte. Sen eftersom jag har en stor TV så skulle jag vilja ha en spelkonsol. Skärmstativ till mina skärmar så man får mer plats på skrivbordet. Kanske någonting man kan dra kablarna med. För att ha en setup där kablarna ser ut så här. Det är nog ingen nice. Jag känner att jag vet vad jag behöver, så att nu drar vi och handlar. Oh, jäklar vad tung den är. Åh, den sitter ju ihop. Den var jättetung. Okay. Jag behöver någonstans att lägga PS5 ut, så jag tänker en hylla. Det är bra. Och lite andra grejer. Alltså hur kan han vara så tung nu? Åh, jag kommer inte med dig. Come on bro. Rummet, det kommer bli riktigt fett. Närmare kanske? Det blir dyrt där. Okej, nu har vi massa grejer. Så nu ska vi hem och vi ska hem i alla fall. Nej, vi ska till webballen. Ja, så får du väl vinkla upp den där på något vis. Det här vi tar ju ett lätt spricka. Oj, oj, oj. Okej, allt är inpackat i bilen. Det ser stabilt ut. Nu åker vi hem. Det är dag 2, jag är nyvaken. Och nu ska vi börja rensa i mitt rum. Let's go. Okej, så här ser bordet ut. Vi har en katt där, men det börjar bli mycket renare nu. Let's go! Okej, nu är hela bordet helt rent. Let's go! Jag var också iväg och köpte ett PS5. Nu kommer rummet på ännu. Nice. Bam! Sängen är flyttad. Så, nu står sängen där. Och vi ska ta TV:n dit. Kommer vi få plats med den? Ändå. Sådär. Då är sängen på plats. Byrån på plats. TVn ska ju dit. Sen här ska bli min sjuka, fina, nya arbetsplats. Setup. Nu är det dags för att bygga skrivbord. Där har vi manualen. Mittson. Kan du bygga där? Då så. Ska vi bara knäppa och så är det byggt. Då struntar vi i snabbspolningen så knäpper vi bara så kommer det byggt. 3, 2, 1. Så där är bordet. Stol behöver vi. Kan du klappa? Klappa igen då. Snyggt! Nice! Du har magi alltså. Ser du? Har vi precis flyttat till TVn som ska dit. Och vi håller på att bygga en... Vi bygger en grej. Allting är ju... inte sönder. Okej, nu har vi kommit så här långt. Great work. Thank you. Häng i. Jag bara ska ha fast den. Byrån är klar, eller kartong... Vad säger man? Den är klar! Alla i familjen är till. Och det här tog kanske 3 timmar. Det är helt sjukt, men den är klar. Här kan man lägga saker. Här kan man lägga saker. Så. Vi har hållit på sen 11 i morse. Och klockan är... Jävligt. Nu är det dags för min setup. Jag har köpt olika grejer här som vi ska sätta upp. Speciellt den här. Fast den ska sätta upp byrån där. Men nu börjar jag jobba ännu mer. Let's go! Woohoo! Okej, jag håller på att dra kablarna. Men tidigare så hade jag 3 skärmar. Nu kommer jag bara 2. Så jag tänker, då var det bra att köpa in ett. Vi ska öppna den nu. Smäck. Så då. Nice. Smäck. Här har vi nästan allt. Oh, det här är mer bygge. Oh my god. Släng. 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 Okej, nu bygger vi den här. Let's go.
Nu är de uppe. Det börjar likna någonting nu. Okej. Vi snor dig på att tvätta mitt tändfot. Skriv i kommentarerna hur ni brukar tvätta er tändfot. Det här är jag. Okej, det har gått några dagar nu. Rummet är klart. Jag hann inte filma så mycket mer, men jag tänker att ni ska få se resultatet. Ska vi gå in? Vi går in. 3, 2, kom lite närmare. 1. Och... Okej, så här är mitt drömrum. Så om vi börjar här, det här är fortfarande min gamla byrå. Den har blivit lite sliten, men jag fick liksom, jag flyttade plats på den och det gjorde så att jag fick mycket mer area, mycket mer utrymme här i rummet. Så att den står precis vid min säng, som man kan ha som nattygsbord, vilket är otroligt nice. Här är alla mina kläder och sånt. Sängen la jag längst bort i rummet för att ännu mer plats. Alltså innan hade jag problem med att jag hade typ ingen plats i mitt rum, så att jag har mixtrat om lite grejer och köpt till grejer, så att det är grymt bra. Så här ligger jag och kollar på den där tvn som vi också flyttade på. Otroligt nice. Och vad är en tv utan en spelkonsol? Här har vi då mitt PS5. Lite dammigt här. Det är två spelkonsoler här, eller inte spelkonsoler. Kontroller plus en trådlös laddare. Jag gick på lite så här vitt svart tema som ni ser här vid en liten krukväxt för det ser nice ut. Här är dock bara proppat in saker. Här inne har jag massa parfymer och här har jag lite andra lite så här kameragrejer och så. Jag är väldigt nöjd med den här hörnan. Det är bara, det klaffar ihop. Det är så här vitt svart. Jag tycker det är väldigt nice. Lampan, ja den är som vanligt bara en lampa. Jag ändrar ingenting på den. Kanske lite tråkigt. Här ska det komma upp typ en eller två tavlor. Vi har inte hunnit fixa det så att det är lite hål i. Det är lite fult, men nu till förmodligen det alla har väntat på, min setup, eller min arbetsplats. Så här har vi min nya setup slash arbetsplats. Jag är otroligt, otroligt nöjd med den här. Skillnaden med den här och min förra är att jag har två skärmar nu bara, istället för tre. När det var tre, då det var för mycket och allting. Så att här har jag två skärmar plus min laptop, där jag har massa jobb. Till exempel här, följ kanalen om ni inte gör det. Så här kör jag lite jobb här på laptopen, och här kör jag också lite jobb. Och sen ibland här när man glider in på ett spel, liksom, det är inte ovanligt. På vänster sida här också har vi lite som en tavelgrej, eller vad man säger, där jag hänger upp mina grejer. Jag har mina hörlurar, mina andra hörlurar, lite AIK-grejer, keyboard här och ja, lite andra saker. Precis vid min setup, så om jag behöver någonting här så är det. Webcamen här, allt sånt, väldigt bra, jag har allt jag behöver. Skärm, laptop, alltså allt är grymt. Och sen här, om du filmar under bordet, så kabeldragningen kanske inte är 100% bra. Men om ni ser här var det alltså jättemycket kablar, men de har jag gömt genom den där. Och det är typ det. Så att det här, alltså jag är otroligt nöjd med det här rummet. Det är så bra. Direkt när jag vaknar kan jag gå och sätta mig här, jag kan jobba, jag kan göra vad jag vill. Jag har PS5 där, jag kan spela. Det är som en dröm där. Jag vill bara tacka alla er som tittar på mina videos och följer, likar, kommenterar. För utan er så hade det här, inget av det här varit möjligt. Så tack så jättemycket. Glöm inte att trycka på gilla-knappen, glöm inte att prenumerera och glöm inte att skriva i kommentarerna vad för nästa YouTube-video jag kan göra. Ha det bra, hej då!